minskningar av djurpopulationer avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiets svar på interpellation 239 av Joar Forssell, Liberalerna, angående kärnbränsleförvaret och interpellation 243 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående slutförvar av kärnavfall. Ordet går först till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Fru talman, Joar Forssell och Alexandra Anstrell har ställt frågor om regeringens prövning av slutförvaret för använt kärnbränsle. Joar Forssells frågor handlar om vad det är regeringen granskar som inte prövningsmyndigheten har granskat. Om myndigheterna har missat något, varför ärendet inte skickas tillbaka, eller om myndigheterna har gjort ett gediget arbete, varför regeringen i så fall gör om arbetet. Alexandra Anstrells frågor handlar om min inställning i ärendet, när ett beslut kan förväntas, om jag avser att driva på för att få fram ett beslut, om jag ser några faktorer som kan göra att ansökan inte bifalls, och om ansökan inte bifalls om det finns någon annan plan för slutförvaret. Frågan om slutförvaring av använt kärnbränsle är en komplex och stor fråga. Det är ett av de största miljöärendena i Sverige någonsin. Och ett stort infrastrukturprojekt. Det är inte ovanligt att beslut om stora infrastrukturprojekt tar tid att bereda och handlägga. När jag besvarade frågan om tidplan för kärnbränsleförvaret här i riksdagen i november sa jag att jag för närvarande inte kan bedöma när ärendet kommer att avgöras, och det gäller fortfarande. Joar Forssell undrar om det finns något expertmyndigheterna eller domstolen har missat och varför ärendet i så fall inte skickas tillbaka till de instanser som besitter den expertis som behövs för att hantera ärendet. Det granskningsärende av slutförvarsansökan som nu pågår i regeringskansliet upprepar inte den granskning som Mark- och miljödomstolen och Strålsäkerhetsmyndigheten, SSM, har gjort. I januari 2018 lämnade SSM och Mark- och miljödomstolen över Svensk kärnbränslehanteringsansökningar med sina respektive yttranden till regeringen. I och med det var deras granskning av ärendena avslutat. SSM ansåg att ansökan kunde godkännas under förutsättning att villkor om stegvis prövning sätts. Mark- och miljödomstolen menade att ansökan kan tillåtas, men under förutsättning att ansökan kompletteras bland annat med underlag angående kopparkapsens beständighet. Det fanns därmed punkter som domstolen överlämnade till regeringen att besvara innan beslut om tillåtlighet kan fattas. Svensk kärnbränslehantering AB, SKB, har kompletterat ansökan i enlighet med domstolens yttrande. Kompletteringen inkom i april 2019 och remitterades därefter. Kompletteringen kungjordes sedan från maj till juni 2020 i syfte att ge även de som inte omfattades av remitteringen möjlighet att inkomma med synpunkter. Domstolen efterfrågade i sitt yttrande också ett klargörande av vem som har ansvar för slutförvarsanläggningen på lång sikt, det så kallade sistahandsansvaret. Frågan om statens sistahandsansvar har utretts, och i april 2020 överlämnade regeringen propositionen Ett förtydligat statligt ansvar för vissa kärntekniska verksamheter till riksdagen. Det ledde till att ett antal lagändringar som trädde i kraft den 1 november 2020 och som bland annat innebär att det tydliggjordes att det är staten som har sistahandsansvaret för slutförvaret. Utöver detta omfattar regeringens granskning ytterligare aspekter. En fråga som har uppkommit är om kompletteringen som SKB har gett in kräver ett kompletterande samråd med andra länder enligt miljöbalken, ett så kallat ESPO-samråd. Kompletteringen har därför skickats till Naturvårdsverket för ställningstagande i frågan. Naturvårdsverket är den myndighet som ansvarar för att samråd med andra länder genomförs i enlighet med miljöbalken och den så kallade ESPO-konventionen. Regeringen vill också invänta Strålskyddsmyndighetens rapport om de så kallade LOT-försöken som också förväntas komma i februari. Regeringen upprepar därmed inte det arbete som myndigheterna gjort, men kompletterar det som domstolen lämnade till regeringen att komplettera och svarar för att beslutet är förankrat.
och kan tas i enlighet med vårt demokratiska system. Alexandra Anstrell undrar om jag är positiv till ansökan. Vi har kärnkraftsreaktorer som genererar avfall. Redan på 80-talet slog regeringen fast att den generation som dragit nytta av den el som kärnkraften levererar också ska se till så att avfallet tas om hand. Min åsikt skiljer sig inte från det. Men vi måste vara säkra på att slutförvaret är så säkert att avfallet inte kommer att påverka kommande generationer. Därför bereds ärendena fortsatt inom regeringskansliet. Vi analyserar för närvarande om det återstår något vad gäller handläggningen av ärendena enligt miljöbalken och kärntekniklagen innan regeringen kan fatta beslut. Och jag kan i övrigt inte uttala mig i pågående ärenden. Så till frågan om mellanlagret CLAB. Inom ramen för forskning och utveckling och demonstrationsprogrammet FUD har regeringen meddelat att ett geologiskt djupförvar är den metod som svensk kärnbränslehantering ska prioritera. Frågan om kapaciteten i CLAB ingår i den ansökan både enligt miljöbalken och kärntekniklagen som regeringen nu prövar. Ärendena hanteras samlat i regeringskansliet och regeringen avser att fatta beslut vid samma tillfälle. Jag kan nu inte föregripa regeringens beslut. Som jag sa inledningsvis kan jag inte bedöma när ärendet kommer att avgöras, men arbetet är prioriterat. Tack, fru talman. Tack. Tack så mycket. Ursäkta. Ursäkta mig. Då går ordet till interpellanten Johan Forssell, Liberalerna. Varsågod. Tack för talman och tack till statsrådet. Jag vill också, som i någon tidigare debatt här, börja med att rikta ett tack till statsrådet för sin tid här i kammaren och i regeringen och det viktiga arbete som vi också gör tillsammans inom januariavtalet för klimatet. Jag uppskattar statsrådets djupa engagemang i klimatfrågorna och ser att vi delar mycket av det. Och jag tycker att samarbetet har varit väldigt, väldigt bra i stora delar. Men, fru talman, med det sagt så kan man ju undra lite grann när man lyssnar på statsrådets svar. För Isabella Lövins dagar är räknade. Hennes dagar som statsråd är i alla fall räknade. Till helgen så avgår statsrådet som språkrör. Och man undrar nog om det inte kan vara det som gör att det här ärendet drar ut på tiden så mycket som det faktiskt har gjort. Att det är en obekväm fråga att bli klar med. För tidigare, fru talman, har det låtit på regeringen som att man arbetar intensivt med de här frågorna. Nu låter det på regeringen som att man mer väntar på andras utlåtanden återigen. Kanske är det så att man väntar väldigt intensivt. Faktum är, fru talman, att den här frågan har legat på regeringens bord sedan 1973 i olika former i 47 år. Och det är klart att det har funnits både borgerliga politiker och miljöpartistiska politiker som har suttit i regeringen sedan dess. Men de senaste åren så har ärendet dels blivit mer intensivt viktigt, så att säga. Det börjar ticka på om vi ska få till ett slutförvar så att kärnkraften faktiskt kan fortsätta rulla, så att vi kan fortsätta ha el- och energiförsörjning i Sverige. Och det är lite märkligt, fru talman, för när man går igenom de här sakerna så kan vi konstatera att kommunerna som det berör, ja, de säger ja. Mark- och miljödomstolen säger ja. Esbosamrådet som har gjorts har kommit fram till att det inte påverkar våra grannländer så att det så på ett sådant sätt som det samrådet är till för att kontrollera. Strålsäkerhetsmyndigheten har konstaterat att det har gett klartecken, grönt ljus. Naturvårdsverket, som ju har ansvar för Esbosamrådet, samma sak. Och man kan ju undra då varför det tar sån tid. Vad är det som tar tid? Vad är det som vi behöver få in? Vad är det som inte är hanterat? Ja, då säger regeringen att vi kanske behöver ha ett nytt Esbosamråd. Vi har frågat Naturvårdsverket ifall vi behöver ha det igen. Ja, grejen är ju att de kompletteringar som har gjorts,
har ju minskat behovet av ett elsparområde därför att de har visat att det har blivit att det inte blir påverkan på grannvärlden, att det blir mindre än vad man var rädd för tiden när man hade det här elsparområdet som man behöver ha. Så att, och dessutom så kommer man ju med krav på den kompletteringen 2 år. Man kommer krav på ett nytt samråd 2 år efter att kompletteringen gjordes. Det är någonting som gör att det här drar ut på tiden som inte kan förklaras med att det behövs ett samråd, för det behövs uppenbarligen inte ett ytterligare sådant. Sen så säger statsrådet här att vi ska vänta på den nya granskningen av LOT. Men där säger ju expertmyndigheten själva att det är lugnt, det är grönt ljus. Ni kan köra på med det här slutförvaret ändå. Det här är också en överprövning från regeringen av sin egen expertmyndighet. Och fru talman, jag undrar om det inte är så att det helt enkelt är så att Isabella Lövin, statsrådet, Miljöpartiet, inte vill sitta i den regering som ser till att vi faktiskt kan ha kärnkraft som ger oss elförsörjning i framtiden. Man tycker det är lite jobbigt, lite pinsamt, och därför drar man ut på tiden så mycket man kan. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för att ni svarar på den här interpellationen. Med beskedet i oktober från Östhammars kommun finns ju nu alla underlag för ett regeringsbeslut gällande slutförvaret i Forsmark och utbyggd mellanlagring i Oskarshamn. För närvarande så mellanlagras ju allt, även kärnbränsle, använt kärnbränsle i Klab i Oskarshamn. Radioaktiviteten avtar, klingar av efterhand, avfallet blir mindre och mindre farligt med tiden. Men det innehåller ju också ämnen som är väldigt långlivade och behöver slutförvaras under väldigt lång tid. I Forsmark är det ju tänkt att det använda kärnbränslet ska förvaras i de här kopparkapslarna som omges av bentonitlera ungefär 500 meter ner i urberget. Och det här avfallet, som är kanske det mest svårhanterliga avfallet från den svenska kärnkraften, måste ju isoleras och vila i över 100 000 år. Den långsiktiga säkerheten är den grundläggande frågan. Jag tror att vi är överens om det. Men nu har ju ändå alla expertenheter uttalat sig. Och ett positivt beslut skulle bli startskottet för ett av Sveriges största och viktigaste miljöskyddsprojekt och sätter igång investeringar på ungefär 19 miljarder kronor som skulle generera 15 000 arbetstillfällen. 15 000 arbetstillfällen är ju ganska många, speciellt i en glesbygd. Speciellt nu i en coronapandemi där många skulle behöva en ny start. Varje år som går innan beslut tas om att sätta sig igång kostade SKB 800 miljoner kronor enligt källor på SKB. Det är 2,2 miljoner kronor om dagen. Så, nu har det snart gått 2,2 miljoner idag också. SKBs ansökningar om tillstånd för att bygga ett kärnbränsleförvar i Forsmark och en inkapslingsanläggning i Oskarshamn har prövats av Strålsäkerhetsmyndigheten och Mark- och miljödomstolen och ligger ju alltså nu hos regeringen för beslut. Hade det inte varit fränt, fru minister, att ta det här beslutet nu innan ni ska sluta? För Strålsäkerhetsmyndighetens granskning av LOT är kopplat till SKBs forskningsverksamhet och ingår inte i prövningen av slutförvaret. SKBs forskningsprogram, det här FUD-program 2019, det har ju Strålsäkerhetsmyndigheten granskat och också rekommenderat regeringen att godkänna. Och regeringen godkände ju FUD 2019 så sent som i december 2020. Jag tänker att det är jättebra att Lövin ser frågan som prioriterad och att slutförvar, inkapslingsanläggningen och utökad lagring i Klab som ett samlat system och att frågan ska hanteras skyndsamt. Men jag undrar, då ministern säger att frågan är prioriterad, så undrar jag, fru talman, om regeringen har för avsikt att fatta beslut innan sommaren eller hur många 2,2 miljoner ska det behöva ta? Tack. Tack för det, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Alexandra Anstrell och Joar Forsell för den här viktiga interpellationsdebatten. Och det är ju precis som Joar Forsell påpekar att den här frågan har funnits på regeringens bord i
nu citerar jag ledamoten, i 47 år. Jag har inte själv kontrollerat den uppgiften. Men det är ju så här att Sverige satte igång en omfattande kärnkraftsutbyggnad, precis som väldigt många andra länder, utan att ha en lösning för hur man skulle förvara eller ta hand om avfallet ifrån kärnkraftverken. Och än idag så finns det fortfarande, förutom Finland som har påbörjat ett arbete enligt en samma metod som Sverige, så finns det alltså inga slutförvar. Det här är ju naturligtvis djupt oansvarigt. Att tidigare generationer tog såna här steg utan att veta hur man ska göra med ett avfall som är farligt, inte bara i 100 år, inte bara i 1000 år, utan i 100 000 år. Vi behöver nu alltså fatta ett beslut som handlar om att säkert lagra detta avfall i 100 000 år. Och det är klart att det här är ett väldigt, väldigt stort beslut. Och det handlar om att hur ska man kunna överföra kunskapen? Vi vet själva att vi inte kan läsa hieroglyfer idag. Vad menade de antika egyptierna med sina pyramider? Det är sådana problem som forskningen står inför och som vi beslutsfattare står inför. Vad kommer hända med geologiska förändringar och klimatet? Hur ska vi vara säkra på att det här är säkert? Och jag vill passa på, för det är viktigt med öppenhet i den här frågan. Därför är det så bra att vi har den här debatten. Jag vill passa på att berätta lite grann vad det här handlar om. Och det är ju ett system som vi ska nu, som vi behandlar, som ligger på regeringens bord, som handlar om två delar. En anläggning för mellanlagring och inkapsling av kärnavfall i Oskarshamns kommun och en underjordisk slutförvarsanläggning i Forsmark i Östhammars kommun. Och den här underjordiska kärnbränsleförvaret, det omfattar ju då 3,9 kvadratkilometer, det är så stort, och på 500 meters djup. Att bygga ut det kommer att ta 70 år. Det ska förvara då enligt ansökan 12 000 ton högaktivt avfall som är alltså farligt i 100 000 ton. Och de ska då placeras i kopparkapslar. Vart och ett av dem är 25 ton, väger 25 ton. Och kopparhöljet som det har varit då osäkerhet kring och som Mark- och miljödomstolen bad om kompletteringar om är 5 cm tjockt. Och det ska omges av en buffert av bentonitlera och placeras djupt i urberget. Och det här är så som man kan visualisera vad det här handlar om. Men sen är det ju då förstås så att vi har en mängd steg att ta i själva behandlingen av det här. Det är tre lagar som styr miljötillståndsprövningen. Miljöbalken, lagen om kärnteknisk verksamhet och strålskyddslagen. Och tillstånd för slutförvar krävs enligt både kärntekniklagen och miljöbalken. Och ansökningen som har inkommit omfattar ju då hela systemet, så inte i dess delar. Man kan inte ta en i taget, utan man måste ta hela systemet för att ge ett godkännande enligt de här lagstiftningarna. Och prövningen gäller då säkerhet och strålskydd, anläggningens lokalisering och effekter på markanvändning i alltså Östhammars kommun. Så flera frågor kring de här har då varit ute bland annat på i både remiss men också kungörelse. Och det har kommit in både tillstyrkan och negativa remissvar. Tack. Tack så mycket. Johan Forsell, Liberalerna, varsågod. Tack för talman och tack för svaret återigen. Ja, men det är klart att om man har ett remissförfarande så kommer man alltid få positiva och negativa remissvar. Så det har nog aldrig förekommit ett remissförfarande utan båda de två delarna. Men det som är relevant att titta på här är ju dels vad säger vad säger expertmyndigheten? Vad säger de kommuner som är berörda? Vad säger Naturvårdsverket? Vad säger de lagar och regler som vi har satt upp för detta? Och varför är det så att trots att vi tickar i box efter box efter box efter box med de kraven som ställs på att ha ett slutförvar så sitter regeringen på händerna och väntar intensivt?
Man, tidigare har man sagt att man jobbar intensivt. Nu verkar det som att man mest väntar på att andra ska göra saker som de redan har gjort. Så man väntar mest intensivt. Och vad beror det på? Vad beror det på att regeringen väljer att överpröva Östhammars kommuns demokratiska beslut om att tacka ja? Vad beror det på? Vad beror det på att regeringen väljer att fortsätta och framhärda i att överpröva mark- och miljödomstolen genom att inte gå fram med detta? Vad beror det på att regeringen fortsätter att hävda att man behöver kanske ha ett till Esbosamråd trots att det inte finns någonting som pekar på det? De kompletteringar som har gjorts har ju gjort att det behovet är mindre än tidigare när man gjorde detta samråd 2016, inte ens särskilt länge sedan. Vad beror det på att regeringen fortsatt vill vänta in den här extra granskningen av LOT som där trots att deras egen expertmyndighet, Strålsäkerhetsmyndigheten, säger att man kan köra på? Vad beror det på? Jo, det är självklart så att det beror på att Isabella Lövin och Miljöpartiet väntar på att slippa vara med i sitta i en regering som fattar det beslutet som innebär att vi kommer fortsätta ha kärnkraft i Sverige. Vi kommer kunna fortsätta ha kärnkraft. Det handlar om att Miljöpartiet har ideologiska skygglappar där man vill svälta ut det här kraftslaget ur svensk energimix genom att strypa den här möjligheten. Och jag tycker faktiskt att det är ansvarslöst. Jag tycker verkligen att är man orolig för de här frågorna, tar man de här frågorna på allvar, då vill man ju ha ett slutförvar som fungerar. Då vill man ju ha ett slutförvar. Och det är därför vi har lagarregler, det är därför vi har expertmyndighet, därför vi har de här demokratiska processen, därför vi har samråd som vi har haft och som har gett grönt ljus. Det är ju av det skälet. Och nu har vi kärnbränsleavfall som vi måste hantera och som vi måste ta hand om och som vi behöver slutförvara. Låt oss då göra det på det säkra sätt som har godkänts av instans efter instans efter instans efter instans. Låt oss då göra det. Istället för att på grund av ideologiska skygglappar försöka svälta ut den här viktiga delen av svensk energimix. Och jag vill, fru talman, påminna här också om, för det är sant att det här är saker som kommer finnas kvar under lång tid och som vi behöver ha en process att hantera och så vidare. Så är det ju också med tungmetaller till exempel. Det är också en sån sak där när vi människor har utvunnit och behöver ha ett bra sätt att hantera det på. Men där ser vi inte samma ideologiska skygglappar från Miljöpartiet. Och man har inte samma typ av hanteringsprocess som vi kritiserar här i kammaren idag. Så det är klart att det här beror ju på någonting annat. Miljöpartiet vill inte göra som mark- och miljödomstolen säger, vill inte göra som Östhammars kommun säger, vill inte göra som Strålsäkerhetsmyndigheten säger. Man vill nog helt enkelt inte ha kärnkraft och därför så sitter man och väntar väldigt intensivt. Tack. Tack för det. Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag håller med ministern om att frågan om slutförvaringen av använt kärnbränsle, att det är en komplex och svår fråga. Men man har ju ändå jobbat med det här sedan året innan jag föddes. Att det här är ett av de största miljöärendena i Sverige någonsin och det är ett jättestort infrastrukturprojekt, det är vi också överens om. Men Joar Forssell undrar i sin interpellation om det finns någon expertmyndighet eller domstol som har missat någonting. Varför ärendet i så fall inte skickas tillbaka till de instanser som besitter den expertis som behövs för att hantera just det ärendet? Och det undrar jag också. För ministern svarar ju bara nu att det granskningsarbete och slutförvarsansökan som nu pågår i regeringskansliet upprepar inte den granskning som Mark- och miljödomstolen och Strålsäkerhetsmyndigheten har gjort. Men att det krävs kompletterande samråd, Esbo-samråd. Och så har man gjort det och ändå så har man skickat komplettering tillbaka till Naturvårdsverket för ställningstagande i frågan igen. Jag undrar, vad finns det för tidsplan? Eller finns det någon tidsplan? Vad är tempot i frågan? Vi sitter ju med problemet i knät. Vi kan inte trolla bort det här avfallet. Vi behöver ta ansvar för det. Man har jobbat, som sagt, i, som Joar Forssell sa, i 47 år med det här. Ja, och nu är det dags att ta ansvar, att faktiskt ta ett beslut. Alla experter säger okej. Finland bygger enligt våran modell.
och 1500 arbetstillfällen skulle kunna möjliggöras i Forsmark. Alla instanser har ju godkänt. Då undrar man ju, varför kommer det inga beslut? Eller kommer vi få ett beslut i närtid? 1500 arbetstillfällen, människor som antagligen pendlar in dit eller flyttar dit. Eller såklart finns ju säkert en del som redan bor där. Men 1500 människor som också kan föra kunskaperna vidare. Kunskaperna om kärnavfall, hjälpa till med forskning. Precis som ministern också var inne på, de här personerna är viktiga och de här personerna behöver ju kunna komma på plats så att vi inte tappar kompetenser i den här frågan. Så fru talman, nu när ministern ska sluta, jag önskar henne all lycka till i framtiden och önskar att det arbete som ni ändå har gjort ligger till grund för att vi faktiskt ska kunna få ett beslut i närtid. Tack. Tack för det. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, varsågod. Tack fru talman. Tack Alexandra Anstrell och Joar Forssell för frågorna. Och jag tror att vi kan vara överens om en sak, och det är att det här är det troligtvis det största miljöärende som någon regering någonsin har hanterat. Och det här kommer att få väldigt, väldigt långtgående effekter och konsekvenser, inte bara för Östhammars kommun och arbetstillfällen här och nu, utan det här är ju dels en byggnation som förväntas ske under 70 års tid. Och därefter så ska det också kunna förvaras säkert, kontrolleras enligt de internationella konventioner som vi har, att man ska se till så att det här materialet inte hamnar i orätta händer till kärnvapentillverkningen liknande. De konventionerna måste vi följa. Och vi måste också se till så att det finns kunskapsöverföring som gör att det här inte på något sätt missuppfattas av kommande generationer i 100 000 år. Och jag skulle vilja säga att liknelsen med tungmetaller är väl inte helt helt parallell, eftersom radioaktivitet har en helt annan giftighet och bara något gram av detta material är ju direkt dödligt. Så att där är det ju väldigt viktigt att vi gör ett så genomtänkt och transparent arbete med detta som överhuvudtaget är möjligt. Och jag instämmer inte att det här är bara något slags intensivt väntande, utan det handlar ju om att dels låta de internationella överenskommelser vi har med Espookonventionen, att vi är helt säkra på att det inte behövs ytterligare konsultation, eller om det behövs så ska det naturligtvis göras, därför det här är konsekvenser som verkligen kan vara gränsöverskridande, och därför behöver vi också titta på det, hur att vi gör det på ett korrekt sätt. Sen handlar det också om LOT-försöken, och sen handlar det ju också om de remissynpunkter som har kommit in och som vi fortsatt tittar på. Och då är det också viktigt att titta på Kärnavfallsrådets rapporter som ju, där det uttrycks en ganska stor oro, inte bara för kopparkapslarna utan också för det järnmaterial som segjärnet som är det första höljet. Och där tycker jag ändå att vi behöver fortsätta och få ett ytterligare kompletterande svar ifrån LOT-försöken. Och att det är ju så att det finns forskare, en grupp forskare från KTH som har avstyrkt att verksamheten ska tillåtas, flera miljöorganisationer, och att det finns två lagstiftningar som vi behöver följa noggrant här nu. Och det ena handlar om kärntekniklagen och det andra är miljöbalken vad det gäller lokaliseringen. Och här har vi ju arbetat faktiskt väldigt intensivt sen ärendet kom på bordet, både med att titta på slutansvaret där vi har tagit flera steg framåt, vilket var viktigt för kommunerna i frågan. Och nu har vi slagit fast att det är staten som har det slutliga ansvaret för
kärnavfallet, så att det inte är så att ett företag som kanske går i konkurs om 50 år eller 100 år gör att medborgarna i en viss kommun sitter med det ansvaret framöver, utan det är staten som kommer att ta det ansvaret. Och det var ju ett väldigt stort steg framåt som vi har tagit i den frågan, så visar också att vi tar den här frågan på yttersta allvar. Tack så mycket, Johan Forssell, Liberalerna. Varsågod, slutreplik. Tusen tack och tack för en god debatt, och det har varit roligt att få ha den här, kanske, jag antar att det är din sista, förlåt, statsrådets sista debatt i kammaren som statsråd, och det har varit roligt att få vara med om det. Så med det sagt, fru talman, så vill jag ändå säga att det är ju såklart så alltid, och det här är ju en fråga, alltså det här handlar ju ytterst handlar det här om kärnkraften, och det ska vi vara ärliga med, att om vi inte löser den här frågan, och då är det väldigt svårt att fortsätta med kärnkraft. Och någonstans så är det ju så att det är ganska lätt att misstänka att det är därför som det här tar så lång tid, därför att om man inte gillar kärnkraft, ja, då vill man att den här processen ska ta lång tid, så att kärnkraften måste stänga, helt enkelt. Och fru talman, eftersom det är en så laddad fråga, så förstår jag att det alltid kommer finnas en och annan som är kritisk, såklart, precis som statsrådet redogör för. Men i grund och botten så är det ju också därför som vi behöver ha våra lagstiftade processer, vi behöver ha vår demokratiska förankring och så vidare, för att det är en så laddad fråga, för att det är en så svår fråga, för att det är så stort som statsrådet beskriver. Och det är ju därför som det är märkligt när Mark- och miljödomstolen, när Strålsäkerhetsmyndigheten, när de här kommunerna, när Naturvårdsverket med Esbosområdet säger, alla, var och en efter den, ge grönt ljus, säger det är okej att köra, så hittar man hela tiden nya ursäkter för att inte komma igång med det här som är så viktigt, att vi får ett slutförvar av det här mycket farliga avfallet. Så vi behöver ett slutförvar. Det är vårt ansvar för kommande generationer. Och det har getts grönt ljus av expertmyndigheter och de här andra instanserna. Vi kör nu. Kom igen. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna. Slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, ministern, för den här debatten. Jag håller verkligen med om det ministern sa, att det är det största miljöskyddsärende som vi någonsin tar beslut om. Då undrar jag ju återigen varför ministern inte vill komma till beslut. Vi vet ju inte, vi kan omöjligen veta hur världen ser ut om 100 000 år. Vi kan ju ändå bara göra det som vi vet, den forskning som vi har, det underlag som vi har. Vi kan bara göra så gott vi kan. Vi kan bara göra med det fakta som vi har idag. Vi kan omöjligen veta hur man kommunicerar om 100 000 år, om det är med hieroglyfer eller inte. Om regeringen inte beslutar om det här, vad är då alternativet? Ska vi behöva vänta i över 40 år till? 800 miljoner per år i 40 år, ja, det blir väldigt mycket pengar. Men inte bara det. Vi sitter ju med avfallet i knäna. Vi har det ansvaret. Det går inte att trolla bort. Vi behöver ta ansvar för att det tas hand om. Och det börjar ju liksom bli fullt. Så jag tänker, oavsett om man gillar kärnkraft eller inte, om vi ska ha kärnkraft i framtiden eller inte, det spelar ingen roll, för att vi behöver ta ansvar för det här avfallet nu. Och det är vårt politiska ansvar. Så återigen, vad skulle alternativet vara om man inte tar det här? Tack. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Slutreplik, varsågod. Ja, tack fru talman, och tack båda interpellanterna för frågorna, och tack för era tack också. Och jag önskar fortsatt lycka till i ert arbete. Och jag vill verkligen understryka för Johan Forssell att det är inte så att våra myndigheter har sagt att Esbo är redan omhändertaget och att vi nu kommer tillbaka med något litet påfund. Nu är det så att det har kommit in kompletteringar. Och det som
domstolen beslutade om, det var ju att överlämna till regeringen att man ansåg att den här metoden var tillräckligt säker, men det fanns betydande osäkerheter kring kopparkapseln. Och det var det arbete som man lämnade över till regeringen bland annat. Och det finns ju också frågor kring lokaliseringen. Och det är de kompletteringarna vi har fått in, och att det är ingen oviktig sak att göra ESPO-samråd kring. Och jag anser ju att med de här tidsperspektiven så är det inte någon slags tidtagarur som ska ticka miljoner kronor i någon slags tänkt vinst här och nu 2021, utan vi behöver ju ta ett ansvar för kommande generationer och många, många kommande generationer. Och då gäller det att vi verkligen vänder på varje sten, lyssnar på varje invändning, lyssnar på dem som varnar för det som eventuellt kan hända, så att vi ser till så att vi så säkert som möjligt tar om hand av det här avfallet som har då tjänat oss, den här generationen. Vi har byggt vår rikedom väldigt mycket på den här kärnkraften, men det är också väldigt viktigt att vi ser att det här har ganska oöverskådliga konsekvenser för 100 000 år framåt. Tack så mycket för det, och därmed var debatten med anledning av interpellation 239 av Joar Forssell, Liberalerna, angående kärnbränsleförvaret, och interpellation